Jag har stressat lite själv. Så jag har ju jag har varit lite stressad och det var så jag kom på att jag skulle skriva C-uppsats om stresshantering, för det är viktigt och jag har personlig erfarenhet av det lite grann. Och då vill jag ta en kandidatexamen, alltså tentorna, det var några omtentor, men det gick okej. Kanske inte fick jättebra betyg, men det gick okej. Men sen det här med C-uppsatsen, och det har tagit lite tid. Men jag är ju rätt man för det här. Eller rätt kvinna, eller fast jag är ju man, men det är ju, jag är rätt hen för det här kan vi säga, för genus spelar ju ingen roll. Men jag är rätt hen för att göra en sån här, det kommer bli världens bästa avslappningskassett. Sätt dig eller lägg dig ner. Känn att du är riktigt avslappnad i axlar, nacke och i låren. Ta ett djupt andetag och andas ut.